Det här är Sattel EasyProof, ett väldigt robust radiomodem. Kanske det mest robusta radiomodemet vi någonsin presenterat. Häng med ska jag berätta mer. Det här är Sattel EasyProof, ett IP69K klassat radiomodem. IP69K innebär inte bara att modemet är vatten- och dammtätt. Det innebär också att man kan spola det med till exempel en högtryckstvätt och även högtryck med varmt vatten. Radiomodemet är därför perfekt att installera i fordon som högtryckstvättas in- och utvändigt till exempel. Det går också väldigt bra att sätta den i andra installationer. Sattel EasyProof den har en Deutsch-kontakt i botten och en TNC-kontakt i andra änden. Den har en 1-wattsradio och ett väldigt brett frekvensomfång. Den klarar hela 403 till 473 MHz. Och det här gör att radiomodemet kan användas på olika marknader och snabbt anpassas efter lokala förutsättningar och föreskrifter. Sattel EasyProof har 4 stycken fästören, vilket gör det lätt att fästa radiomodemet där det bäst passar. Och tack vare kapslingsklassen behöver man inte tänka så där värst mycket var radiomodemet ska placeras någonstans. Mer information om Sattel EasyProof hittar du på vår hemsida. Och har du några frågor så är det som vanligt bara att du hör av dig till oss. Tack för att du lyssnade.